Så har den sjunde modeveckan dragit igång på Berns-salonger här i Stockholm. Och nytt för i år var såklart att Kristoffer Madeleine fanns på plats för att inviga. Hon såg ganska nervös ut när hon kom in strax före Rodebjergs visning på första raden. Men var som vanligt jättefin i en blå sidenklänning med svart veckad chiffong. Hon bar ett par riktigt höga klackar från Christian Louboutin och hade ett brett svart läderbälte i midjan. Det är 24 visningar vi kommer få se här under 3 dagar och förhoppningsvis kommer även Kristoffer Madeleine dyka upp här igen. Strax före visningen kom nyheten att Kristoffer Madeleine behövde mer platser. Men det var inte några kompisar som skulle följa med, utan de kanske får vänta till någon av de andra visningarna. Lämpligt nog invigde skottländska Rodebjergs visning med en vidjärn. Så det kanske var med tanke på att Kristoffer Madeleine var på plats.